Exponentialfunktioner är något lite nytt nu. Om vi ska jämföra med det vi höll på med förut så har det varit mest linjära funktioner. Till exempel om vi jämför med skuggan som vi höll på med. Då vi hade en funktion som såg ut y lika med 2,5x eller fx är lika med 2,5x. Där skuggans längd var 2,5 gånger längre än personens längd. Så det var en linjär funktion som ser ut så där. Det vi ska hålla på med nu, exponentialfunktioner, ser ut på så här, på den här formen. Y är lika med c gånger a upphöjt till x. Det här finns på formelblad också, där y är det nya värdet, där c är det gamla värdet, där a är förändringsfaktorn, det vill säga förändringen i procent, och x är tid. Så det här handlar om någon procentuell förändring. Så om vi då ska jobba med den där formeln. Vi tar ett exempel direkt. Att vi sätter in 100 000 kronor på ett konto. Vi har 5% ränta. Hur mycket pengar finns på kontot efter 10 år? Så då ska vi tänka, vad av det här vet vi och vad vet vi inte? Vet vi det nya värdet? Vet vi y? Frågan är hur mycket pengar finns på kontot efter 10 år? Nej, då vet vi ju inte det nya värdet. Så då sätter vi y är lika med. Det gamla, det vet vi, det är 100 000. Gånger A som är förändringsfaktorn. Och eftersom vi har 5% ränta betyder det att pengarna ökar med 5% varje år. Och en ökning på 5% har vi förändringsfaktor 1,05. Och sen ska det vara upphöjt i tiden. Och tiden i år är alltså 10 år. Sådär. Och då gäller det att vi ska kunna slå det här på räknare. Hundratusen. Slår jag på min räknare här. Gånger 1,05. Upphöjt. Som det gäller att vi kan slå. Och då blir det, vi kanske ska skriva ungefär, 163 000. Så alltså, hur mycket pengar har vi? Jo, vi har cirka 163 000 kronor efter 10 år. Vi går till ett exempel till. Vi ska köpa en bil för 75 000 och bilen kommer att sjunka i värde med 7% per år. Och nu har vi igen en exponentialfunktion eftersom det händer någonting i procent här. Och hur hade vi den där nu då? Vi hade y är lika med c gånger a upphöjt till x. Så vi ska ange ekvationen på a för just våran exponential. Och då har vi alltså y. Nya värdet som vi inte vet. C det gamla värdet. 75 000. Gånger förändringsfaktorn. Och nu minskar ju värdet med 7% per år. Alltså har vi ju 0,93 som förändringsfaktor. Och upphöjt i tiden som är x. Så då har vi angett ekvationen. Hur mycket är bilen värd efter 5 år? Det nya värdet ska vi räkna ut igen. Det gamla värdet. Gånger förändringsfaktorn. Upphöjt i många år. Och då har vi 5 år. Jag slår det här på räknare. 75 000 gånger 0,93. Upphöjt i 5. Och då får vi ungefär 52 000. Så 52 000 kronor. Och så har vi C. Efter hur många år är bilen värd, bilens värde hälften så mycket? Bilens värde. Och det här är en sak som vi inte har lärt oss. Och vi kommer inte lära oss först i årskurs 2 hur man räknar ut det. Utan här får man testa sig fram. Man skulle kunna rita upp det på Desmos till exempel också och kolla. Men om vi ska testa oss fram så får vi chansa lite grann. Så om vi testar att vi
vi sätter in, om vi tänker på vad fick vi på B? Efter 5 år så hade det gått ner till 52 000. Ja, då måste det vara mer än 5 år i alla fall. Om vi testar 10 år kanske. Vi sätter in det i formeln. Vi kollar vad det blir. 75 000 gånger 0,93 upphöjt till 10. Blev ungefär 36 000. 36 300 skriver jag. Ja, och hur långt skulle vi komma ner då? Den ska vara hälften så mycket. Och hälften så mycket av hälften av 75 000 är 37 500. Så 10 blev lite för mycket. Så vi testar med något mindre då. Vi tar 9 år. Se vad värdet är då. Upphöjt till 9. Blev 39 000 ungefär. Och det räckte ju inte till. 9 år, då hade den ju inte kommit ner i hälften i värde. Utan vi måste ju gå till 10 år för att komma dit. Så därför får ju svaret på den där bli cirka 10 år.